Hej på er vänner, Fredrik här, ny video. Och i den här videon så tänkte jag visa, förklara och berätta vad som hände oss när vi var ute och åkte. Bilen bara la av, inga förvarningar förutom att lite lampor på instrumentbrädan började blinka och så vidare. Laddningslampan visar inte dålig laddning eller någonting utan bilen bara la av. Och efter mycket om och men så fixade jag till lite omkopplingar och så vidare så vi kom vidare. Men i den här videon så tänkte jag och förhoppningsvis kunna hjälpa någon där ute som har haft eller kanske kommer att få samma problem. Och visa vad den stora saken är. Så ja, är ni intresserade? Häng med så ska jag visa vad jag kommer att göra med den här. Ja, då drar vi igång. Jag tänkte jag skulle berätta det som hände. Vi fick ju då stopp. Bilen stannade. Vi stod ståendes vid en landsväg och ja, precis som det ser ut här bak på så öppnar jag ju motorhuven och börjar felsöka då. Och bra att ha, som jag alltid har med mig, är ju en felsökningsmultimeter där jag kan mäta mig fram till saker som att kolla om säkringarna är hela och så vidare. Så jag börjar ju mäta säkringar och alla säkringarna var hela. Och det jag förstod, det är ju att generatorn har ju lämnat laddning. Då laddningslampan inte lyste. Och det innebär ju att den signalen som går till laddningslampan genererar sig från generatorn. Det är en så kallad D+. Så laddning ifrån generatorn hade jag. Och sen började jag tänka, men vart går den här laddningsströmmen ifrån alltså generatorn till då? Jo, börja läsa, titta i motorutrymmet. Det går ju till en laddströmsfördelare. Som ni ser på den här bilden, så här ser det schematiskt ut. Där ni ser G som generator, så går det upp till en laddströmsfördelare. Och i den här laddströmsfördelaren, ja, som det låter då, så fördelar laddströmsfördelaren, det är ett relä kan man säga, som fördelar laddströmmen från generatorn antingen till startbatteriet eller till bobatteriet. Det var så att den här laddströmsfördelaren, den var trasig. Så att det blev alltså avbrott emellan de, vad ska man säga, anläggningsytorna som är på laddströmsfördelaren. Så att generatorn kom med sina, laddström då. Men det gick inte vidare till startbatteriet. Så det som hände, det var ju att jag och vi åkte och drog slut på startbatteriet helt enkelt. Och till slut så stannade bilen utan att laddningslampan började lysa. Och jag kommer att visa er hur den här laddströmsfördelaren ser ut på våran bil. Ja, sådär. Då ser vi motorutrymmet här. Och det ni ser rakt framför er här, det är ju startbatteriet då. Här inne så sitter ju massa stora säkringar så att säga till startbatteriet. Och det är 50 ampere, det är 70 ampere, det är 100 ampere. Alla de här mätte jag upp och det var inga konstigheter alls. Och den stora saken som var trasig sitter där. Kanske kan på något vis filma. Här är den. Laddströmsfördelare. Och precis som ni såg på den här schematiska ritningen så har den 3 olika kopplingsplintar. Och som ni ser på den här bilden så kommer generatorn in med sin kabel på förskruvningen, på den mittre förskruvningen. Startbatteriet på den undre. Och ni ser ju hur den här ser ut. Det var alltså någon typ av skada. Det är säkert fukt som har gjort med åren
att det har blivit någonting i laddströmsfördelaren som har gjort avbrott mellan de här kontaktpunkterna inuti då. Så att generatorn kom med sin laddning här, men den gick inte vidare till startbatteriet, alltså från den här förskruvningens kabel då till startbatteriet. Och här uppe har vi till bobatteriet då. Så det här är laddströmsfördelaren som är trasig helt enkelt. Det jag fick göra för att komma vidare, det var att koppla ihop. Ni ser den här saken här. Det är alltså ifrån generatorn och sen går den vidare till startbatteriet. Så jag fick lossa de här två och koppla ihop dem så att jag fick laddning till startbatteriet. Jag kopplade även bort bodelskabeln ifrån laddströmsfördelaren då. Den hänger där. Så det jag ska göra nu, det är att byta till denna. Ja, jag var ute på nätet och försökte hitta en sån här laddströmsfördelare då. Men bilen är från 2005 och jag hittade, men jag hade ingen återförsäljare. Jag hittade alltså vad som fanns på nätet, men inte någonstans att köpa den här laddströmsfördelaren ifrån. Men då tänkte jag så här, ja, men jag får väl uppgradera då till något som är, ja, i dagens marknad då, som är likvärdig, men kanske lite intelligentare än den som är från 2005 som sitter då i vår bil. Så att den här kommer jag att byta ut till. Det är Victrons Battery Combiner och den har den funktionen jag letar efter också. För vår laddströmsfördelare har ju den funktionen också att i vår manöverpanel så kan jag kombinera enkelt att sätta ihop med en strömbrytare batterierna, Battery Connection. Skulle det vara slut på ström i startbatteriet så kan jag använda då genom en knapptryckning bodelsbatterierna att starta bilen med. Och den här har en startassistans. Så att jag valde den här på grund av att vi har startassistans i manöverpanelen då. Allting står här bakom kopplingsschema och så vidare. Så att det jag tänker göra nu, det är att börja ta bort den här laddströmsfördelaren. Och under tiden kommer jag visa vad som finns på våran bil i den här kopplingen som är till laddströmsfördelaren då, som vi kommer att byta ut till denna. Men först ska vi ta bort batteripolerna, både på startbatteriet och bodelsbatterierna, för att säkerställa att vi inte orsakar kortslutning och så vidare. Så det är nästa sak. Vi börjar ta bort minuspolerna på startbatteri och bodelsbatteri. Ja, som ni ser så är minuspol borta på bodelsbatteriet. Bodelsbatteriet nummer 2, minuspol borta. Så tar vi bort minuspolen på startbatteriet. Nästa. Ja, minuspolen borta på startbatteriet. Den här röda kabeln kommer från bodelsbatteriet då. Och det här är ju strömlöst nu på det viset. Därför tar vi bort minuspol på bodelsbatteriet och startbatteriet. Så nu kan jag fippla i lugn och ro och byta ut den här laddströmsregulatorn till den nya. Så att med tiden så kommer jag att förklara. Jag kommer att ta bort den här just nu. Så det är nästa steg då. Det sitter lite säkringar här bakom, ser ni. Jag kommer förklara för vad det är vartefter vi går igenom det här. Men nu tar vi bort laddströmsfördelaren då. Ja, det är nästa. Ja, sådär. Nu har jag fått loss den. Det var ju trångt som vanligt. Men det som jag var tvungen att göra, det var att lossa på generatorn som kommer in här. Den här lilla manicken, det är en säkring på hela 125 ampere. Och anslutningen från generatorn kommer in här då till en säkring. Och det kan ni se på schemat som jag visade förut. Sen går det då kabel upp hit. Den skulle ha gått på den mittersta anslutningspunkten på laddströmsfördelaren då. Den kabeln skulle jag sätta där. Och ni ser hur den här ser ut. Det är ju någonting galet. Och den
går ju då till startbatteriet. Så att det har ju blivit en avbrott här emellan. Så när den här tror att den har skiftat om så att den här ska få kontakt här inne, vilket den inte fick då, så fick inte startbatteriet sin laddning och jag drog slut på startbatteriet och till slut så stannade bilen då. Så det jag fick göra är att koppla ihop de här två för att komma vidare så att generatorn laddar direkt då till startbatteriet. Och bodelsbatteriets laddningskabel då, som ska gå bort till bodelsbatteriet ligger här som jag har isolerat då. Den skulle sätta där. Så är det med det. Det vi kommer att göra nu, det är att koppla loss den här helt. Den sitter som ni ser här med 3 kablar in. Och jag kommer förklara, jag kommer ta loss den här med förskruvningen här. Så ska vi ta och bita av de här kablarna och sen montera vår nya batterikombinerare. Det ni kan göra nu, det är att titta schematiskt på den här bilden. Så förstår ni ungefär. Generator in, säkring. Generator vidare till den positionen. Startkabeln på den som går till startbatteriet. Och bodelsbatteriets kabel skulle ha varit där. Så enligt schemat så kan ni följa och se funktionen. Men nu är nästa sak. Nu tar jag bort den här. Tar bort förskruvningarna. 4 stycken. Och knipsar av de här 3 kablarna. Där. Så ska vi byta ut den till vår nya intelligenta batterikombinator. Som har inbyggd algoritmer, mjukvara och så vidare. Så vi uppgraderar oss egentligen då till lite 2021 som det är ifrån 2005 då. Som gör det lite mer effektivt. Yes! Och som jag sa tidigare så är den här utrustad med en startassistent då. Och det är den blåa kabeln. Ja, ni ser den blåa kabeln där som kommer från manöverpanelen. Och går in här då. Bland de andra. Så att det kommer vi att byta ut. Den vi har nu har samma funktion. Så att nästa sak. Vi tar bort den här. Laddströmsfördelaren. Den är kass. Så då har jag kopplat bort de här som satt ihop. Den här kommer från generatorn då. Som ni ser. Den här går till startbatteriet. Den här till bodelsbatteriet. Jag kopplar loss de här 2 som jag har satt ihop för att den laddströmsfördelaren var trasig. Det ni ser bak på här, det är 2 säkringar. Och den ena går ju till startbatteriet här. 10 ampere säkring. Och den kommer ifrån batteriladdaren. När vi stoppar in nätspänning 230 volt så aktiverar vi batteriladdaren. Och den går ju då till startbatteriet här. Så det är 10 ampere säkring som sitter från batteriladdaren då. Och sen har vi en säkring till. Och det är en 1 ampers säkring till batteristatus. Som jag har på manöverpanelen. Där jag kan se då på dioder hur statusen är då på startbatteriet. Och samma går faktiskt till wastewater också. Samma 1 ampers säkring. Så det är de 2 säkringarna som sitter på denna kabel. Som då satt ihop med generatorn då. Som jag var tvungen att göra. Så att, och den går ju då till startbatteriet den här. Röda kabeln. Säkring. Batteriladdare. Och den laddar ju då batteriet då. Ja, till nästa. Bort med den kassa laddströmsfördelaren. Ja, då har vi tagit bort den här och ersatt med Syrix CT Victron Energy. Då så, då ska vi koppla ihop det här då. Generatorn kommer in där. Säkring 125 ampere. Gå till anslutning plint. På samma anslutningsplint här kommer jag att koppla på denna som går till startbatteriet direkt. Kommer sitta på samma där. Och
på den här så kommer Bodelsbatteriet sitta. De här 2 tamparna, den röda är till för startassistans och den här är till för minuspol på startbatteriet då. Och startassistans från manöverpanelen är den blå här, så den ska in på röd där, och så har vi svart som går till minuspol på startbatteriet som ska på svart där. Och som ni ser, det är trångt, men det går om man vill. Säkringen här som hänger här, jag ska på den här socken sen, och Bodels anslutningen här ska ju på den där anslutningen. Men jag gör som så att jag monterar dit den här nu och sen så kopplar jag på generatorn, Bodels batteri, startbatteriet, startassistans på röd som var blå där borta och svart på svart som är där borta. Sen ska det vara klart. Men som sagt var, det är trångt, så att man får ha tålamod, inte stressa utan ta det lugnt. Så nu försöker jag sätta dit den här nu då. Så det är nästa. Ja, sådär. Då sitter den på plats. Generatorn går in här. Kopplad. Säkringen under den här kåpan. Bodels batteri. Och bakom den som ni inte ser är startbatteriet och generatorn kopplade. Den ska vi koppla in nu. Ja, den här kontakten då ska in där, och röd ska till blå som ligger där nere, och svart ska till batteripolen, och det blir ju då startassistent. När jag trycker på knappen inom manöverpanelen så går plus till på den blåa, går då till den röda som aktiverar batterikombineraren och tar ström ifrån Bodels batteriet då, för att hjälpa startbatteriet om det är helt slut. Så är det. Det är nästa. Koppla ihop den med bilens gamla system som är kopplat till manöverpanelen. Ja, det är nästa. Då har jag lödit ihop det här nu då. Och de här skarvhylsorna kan jag rekommendera varmt. Man löder ihop, och speciellt i ett utrymme som motorutrymmet där som sagt var det är fukt och så vidare. De är jättebehändiga, så det rekommenderar jag. Använder varmluftpistol, sätter ihop kablarna och så värmer man, och så blir de isolerade och sammanlödda. Nu återstår att sätta i den här kontakten till batterikombineraren då, som ser kontaktstycket ut där, och den är brun. Så det är nästa. Då kör vi. Allting är på sin plats. Det är utbytt och alla skydd, allting sitter på sin plats. Batteripolen, minuspolen är ditsatt nu. Och ja, då har jag bytt ut laddströmsfördelaren då till batterikombinatorn där, som är lite nyare, uppdaterad med lite intelligens. Ni får gärna gå ut och läsa om den. Och jag hoppas med det här nu att jag kan hjälpa någon där ute som har en sån här lite äldre bil kanske, med den här laddströmsfördelaren. Och ja, den har ju en startassistans, bilen då. Och den här batterikombineraren har ju samma funktion. Så att det jag ska göra nu, det är att kontrollera allting, starta upp här nu och se så att allting funkar som det ska. Så det blir nästa. Ja,
Bilen är igång. Och den laddar bodelsbatterierna nu. Generatorn laddar bodelsbatterierna som ni ser. 14 volt pendlar den. Den är inte så exakt den där. Men det är som det ska. Så generatorn laddar bodelsbatterierna nu. Går vi fram och mäter startbatteriet. Ja, man ser ju också på manöverpanelen här att den laddar. Bilen är igång och det står full power. Där är bobatterierna. Här har vi wastewater, car battery. Här ser vi att den är i full laddning just nu. 14 volt. Det jag nämnde förut om att på manöverpanelen så har vi någonting som heter connection batteries. Här har vi. Och det var lite den jag visade. Det är den blåa som jag kopplade ihop. Som är startassistans. Och när jag gör och aktiverar den här connection batteries så kopplar jag då till bodelsström till startbatteriet. Så att startmotorn kan gå runt. Så är det startassistansen här. Ja, jag mäter nu också när motorn är igång att generatorn laddar startbatteriet. Och du kan se det här. Det är uppenbart går till batteriet. Allt är som det ska. Jag är supernöjd. Härligt. Ja, nu har jag stängt av motorn och satt i nätspänning in till batteriladdaren. Alltså 230 volts laddaren. Och jag ser att den laddaren nu laddar också startbatteriet. 14 volt. Så att, jajamän. Det är som det ska vara nu. Där sitter den nya. Suveränt. Perfekt. He did it! He really did it! Ja vänner, nu kan vi ut på vägarna igen. Bytt den här trasiga saken. Jag hoppas jag kan ha hjälpt någon där ute som har samma problem. Att hitta delar som är äldre. Att uppgradera sig till den här, som ni ser på den här bilden jag har gjort. Med samma funktion då, en startassistans. Som den här laddströmsfördelaren hade. Den här är också intelligentare, så den håller reda på lite bättre än vad det här mekaniska skiljerelät egentligen gör. Jag rekommenderar också varmt att ni har med er någonting ut på vägarna. Om inte ni själva kan så är det ganska bra att ha med sig det här så man kan ringa en vän och fråga vad är problemet? Ja men gör så här, mät så där. Okej, då vet vi. Så att varmt rekommenderar jag att ha med en multimeter som ni kan mäta spänningen och felsöka eller mäta om en säkring är hel och så vidare. Ja, sådär. Men vad brukar vi säga på den här kanalerna? Jo, kör snyggt där ute. Och kommentera jättegärna. Jag älskar att få in kommentarer där vi kan ha en dialog. Ni kan fråga. Jag kan ha min erfarenhet också svara på det. Om inte annat så har jag ju live på onsdagar klockan 8. Kom gärna dit och ställ era frågor. Men som sagt var, kör snyggt där ute. Ta hand om varandra. Prenumerera jättegärna på vår kanal och kommentera. Ha det gott. Tills nästa gång. Hej på er.